jag, varje säsong så går jag upp 10 kilo. Det är så jobbigt. Det är inte möjligt. Det är möjligt. Jag lovar. Men alltså, nu är det inte säsong. Så att nu har jag gått ner. I alla fall några men var sätter de sig? Jag har väl träffat dig på årsbasis. Ja, men de sätter sig på röven och på magen. Och lite så här. Det är sådär, du vet. De lagar ju jättemycket olika grejer och kakor och bullar. Och så frågar alla, vad gör ni med allt, alla bakverk efteråt? Mm. Det är typ den vanligaste frågan. Ja. Ja, och då... Vi har inte ställt den. Eller jag menar... Inte än, men den hade kommit förr eller senare. Carina. Ja. Carina. Ja. Vad gör ni med alla bakverk som ni... Som blir över i hela Sverige bakar? Det blir ingenting över för att vi äter upp alltihopa i produktionen. Och med vi menar du? Jag, framförallt jag. Nej, men, och då måste ni komma ihåg, de är alltså 12 hemmabagare i början. Och sen så har vi liksom, nu har vi, från början var det ju bara en säsong. Nu är det kändisar och det är juniorer och det är... Så att det är galet. Ja. Så att först så gick jag upp 10 kilo av alla bullar. Sen åkte jag till Spanien i 6 veckor och drack vin. Och gick upp 10 kilo till, höll jag på att säga. Och sen kom jag tillbaka och började göra en nyhetsmorgon i höstas. Och då var den vanligaste frågan inte, vad gör ni med alla bullar? Utan, är det möjligen så att du är gravid igen? Nej! Nej. Va? Nej. Men då vill ingen säga så här, för du ser ut som att du har blivit lite större. Utan då sa de, för jag tycker att du glittrar.